Okej, okay. eh, jag har faktiskt en grej att visa Det här är faktiskt ganska exalterande tycker jag eh, Och det är det här Så praktiskt taget, hela tiden har vi haft eh, eh, Eller rätt sagt, vi vet sedan innan att du kan eh, ha en eh, jäkla låda av något slag, helst inte en som är en kistlåda Att vi kan ha en låda av något slag, lägga en... Eh, en sån här eh, minecart Hopper under och på det sättet så fyller den upp sig hur snabbt som helst alltså det är 20 items per sekund eh, det har vi vetat jättelänge problemet med de här har alltid varit att du kan stänga av dem så en Hopper minecart är det som laggar mest av allt på servern praktiskt taget så en vanlig Hopper, alla vet ju att en vanlig Hopper laggar lite grann men inte alls lika mycket som en äh, minecart hopper Och så såg jag Ilmangos video idag. Där han visar hur man stänger av en gruvvagn. Och det är, inte ens, det är inte ens det som är grejen med videon. Han bara visar det som en del av en annan grej. Och jag bara, men... Wait. Så det går att stänga av dem? Det betyder ju att vi kan köra dem till Grön el plus. Och Det betyder att de går att använda på nyttig EQ. Så helt enkelt. Här har vi en avstängningsbar sån här. Man bara drar igång den där. Ja, vänta. Dra inte igång den där menar jag. Så kan du lägga in shit och sen starta igång den där. Grön plus med en Minecraft Chest. Kan du snälla visa part av oss? Jag har inte fått se, fått se spelet där. Alla pratar om det men jag kan inte hitta någon information om det Det är det du har Steam-pagen för Sök på det på Steam Det är där all information ligger om det Eller på Discorden Vi har en hel Discord om det också Hur har du animationen när du öppnar dörrar och sånt? Förstör block Det är ett mod som heter Physics Mod Så det här, det det betyder förr i tiden Åh, oh, vill du hoppa in i Discord-linjen? Uh, jag hoppar in i in, inbjudan. Oh, vi har uh, Adimo mot som har resuscribat i åtta månader vi? Yeah! Let's go. Tack så mycket. Så... Åh, uh, so, oh, du vill hoppa in. Hej. Hej! Tjena. Ja, jag såg det här som du höll på med. Ja, jo, säg. Så det, det som är intressant... funderar ny teknik. Ja, alltså Men det här... att Det har ju funnits hur länge som helst, det är bara att jag aldrig vetat om den. Och jag har hela tiden sagt att anledningen att vi inte använder den här är för att de inte går att stänga av. Och ingen har rättat mig på det heller. Alltså jag har aldrig mm. sett någon rätta mig på detta. Och även nu när jag sa det innan jag sa att de gick att stänga av så var det ingen som rättade mig i chatten heller. Så... så jag tror bara ingen typ vet om detta. Och så man gör det är att du lägger en activate rail under. Och aktiverar activator railen för att den ger redstone till vagnen ovan. Och jag har alltid sett det som att en activator rail, om du lägger en vanlig vagn på den här, då kastar den ju ut en person, du vet. Att man ser det här, du vet. Ja. Att eh, det här är det enda den gör, eller att den igniterar typ TNT. Men jag har aldrig tänkt på att det make a, det make som fanns sens att om du powerar en hopper minecart så powerar den hopper i den. Och jag har bara aldrig tänkt på det, okay, vilket okay. är mm. vilket är så jävla sjukt Vi har uh, Paul uh, Paul Sebella som inskriven i tre månader rakt och skriver Let's go, let's go, tack så mycket det äh, Så Alltså det som det här gör nu, och ni, ni kanske sitter där och bara Men Marcus, pff, vad, vad gör det för skillnad? Ja, du kan tumma lådor lite snabbare men du kan ju inte tumma av dem snabbt i hopper sen efteråt för att det går lika långsamt som innan Och ja, det har ni rätt i men det man kan göra, för det första, är den här grejen, kan du göra? Du kan ha en jättesnabb kista som åker fyra gånger långsammare av sen efteråt så att det är snabbt att tumma eh, men eh, med grön el plus och sen åker den ner fort men från den här kistan så tummar den två åt gången istället. Um, så det blir lite långsammare av men du har jag ändå två hoppers i speed här, av den här. Eller så kan du göra som vi gjorde våran ultrakölketummare som gick i gigablockhastighet och det är att du har det här en hel sån här och förr i tiden så gjorde vi på det här sättet att vi hade en minecart en, uh, som var så här uh, som låg mellan de fyra och sen hade vi en minecart här som låg emellan de fyra och sen hade vi minecarts på de här som låg emellan de här två. Så man hade de här två så pass nära kanterna så att det kunde ligga en minecart- precis emellan de två och det gjorde ju att den eh, drog hälften till ena, hälften till andra och sen drog de ut i, i fyra hoppers. Mm. Och det går fortfarande inte att göra bara för att du kan inte ha den att alltså, dra till fyra stycken hoppers där, där nere för att då kan du stänga av spåret för det måste vara på ett spår. Men jag kom dock på en tanke om att du kan <laughs> Lägga alla de här, eh, du kan lägga fyra stycken bredvid varandra Låta dem ta två var och sen lägga två på dem Så du kan ersätta det med flera såna här bara, egentligen mm. Så då hade vi kunnat göra att eh, man kör boom, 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 boom Och sen tar vi bort de här, lägger dit såna här Och sen tar och slänger in boom, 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 boom Knuffar dem till kanten så att de täpper båda två där och nu kommer de att ta två var Och sen på detta så har du två emellan de här En annan sak jag kom på också, att om du kollar hitboxen, om du kör F3B kolla hitboxen på de här så ser du här att den hitboxen på den här går inte jättehögt upp Men! Hade du behövt mer hitbox på den här så hade du kunnat lägga ett spår så här. och då ser du att den hitboxen åkte upp lite igen <laughs> <laughs> uh, Vilket jag tror fortfarande gör att den fungerar ner. Uh, ja exakt, den fungerar till båda två fortfarande. Så om det är för lite plats eller typ du måste precis nå upp till någonting då kan du också flytta upp den lite grann. Uh, för att den står fortfarande på Activator railen. Och jag tror också Activator railen går väl i, i precis som race. Ah ja, exakt, så att du kan powera den på längre avstånd också. Ja, nu, nu tror jag inte du testade så. Ja. Vi behöver dra den lite längre. Ja, just det. Ja, exakt. Ja, för det ju den här boken. Ja, exakt. <laughs> uh, men ja, så man, man kan göra så. Och sen, det enda vi behöver då är en teknologi ovanför som precis matchar de här två. Upp med de två. Och sen har Wagner ovanför det. För och då kan vi få de här lika snabba som... Alltså som bara ultrasnabba liksom. Ja, Sen är frågan hur du kan få dem från Hoppers. Nej, ja, nej, det blir inte någon fråga. Från Hoppers är ju lätt som helst. Du bara, bara kör på det här sättet. Så. så det betyder att min... Uh, min... Uh, nice. Den sprängde inte spåret. Den sprängde ingenting. Vadå, <laughs> kan den inte spränga TNT, någonting? Eller? Vänta, gör så igen. Jag vill bara se om du spränger i den här väggen. Alltså den går inte på game rule. Den kan alltid spränga, ja, Den spränger ah. inte under sig bara. Ja, men du, det, det är bara för att det är en minecart av stål under den. Ja, den spränger äh... inte minecarten. Så det bomb radius blir ju liksom bara åt sidorna upp. Nej. Åt sidorna mekar typ inte heller en stor roll, men... Stort sens. Men... Det är typ ganska coolt för att det kanske också hade gjort att typ uh, olika farms som så behöver sprängningar eller jag menar så här blockforms vet du vet. Mm -hmm. uh, vi har Mellen Anka som har re i tier 3 i 30 månader raken och skriver oj vad tiden går fort redan 30 månader jävlar och tier 3 också helt sinnessjukt. Praktiskt taget 90 månader. Mm. Skit. <laughs> Tack så mycket. Eller vänta nej, det är inte ens det. Det är praktiskt taget sex gånger mer. Fem gånger mer blir det. För att man... Tier 3 kostar ju inte tre gånger mer, den kostar ju fem gånger mer. Så det blir fem gånger 30, vilket jag inte kan matta för. 150, va? Fast, eh, det... det Melen har kanske inte gjort nivå 3 i alla månader. Jo, jag är ganska Eller? säker på att han har Okej. Okay. Ja, då... Så det är, det är fan sjukt Ja Det är konstigt för Tier 1 är ju en sub Tier 2 är två subs och Tier 3 är fem ja. jag, jag vet inte varför det är så weird Men det är helt Så Jag antar att det är så såhär Man vill antingen ge lite lite mer eller så kan man lika gärna gå all in typ Det är väl så mm. de kanske tänker Ändå. Och Mellan kan gå fan all in Helt sinnessjukt, tack så mycket Um, vi har också Wille Olof som har 67 månader rakad och skriver 67 månader är mer än 66 månader. True, sant. Hej, Linn. Hej. Så jag kanske ska berätta varför jag egentligen är här. Utan kolla på min lapp. Nej, varför är det... Jag tror under hey. mig. <laughs> Så, var är din stationskorsning? Men vadå? Vet inte ens var den är! Nej, men jag, jag hittade den här, men är det den? Vänta, vart är du? Jag är precis vid statyn. Precis vid statyn? Ja, ja, här. här. Nej. Hey, hey. Den här. Ja, du vill bara ha stationkopplingen? Ja. Jo, men exakt, men... det är den här tror jag. Okej. Okay. Nej, för jag, jag tänkte att den var så jävla bred. Ja, <laughs> ah, jo, den är... Eller, det, det är så lång, tänker jag. Liksom, det är ju fyra power här. Ja, den kan eh, kortas upp nästan, nästan så att den är precis bredvid till och med. Jag tror till och med att de här två spåren kan vara samma spår. <laughs> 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 uh... Men den oh, verkar inte, in. den kanske inte finns här en mindre variant. Bra. Nej, jag tror det här är den jag har byggt upp. <laughs> och nu är mitt batteri snart slut, då måste jag också gå och byta batteri. Ja, men perfekt. Och nu ska jag bara berätta en massa skit om Markus här, innan han... Ja, säg ingenting. Men jag ser att... Äh... För att jag hör absolut ingenting. Nej, men vad roligt, Markus. Nej, nej, men alltså... Ja, nej, exakt ska, så är på det på inte. Gå tv oh, Hej! Ja, hej! Vad sa du? Nej, ingenting. Du sa någonting, Nej, nu. ingenting. Nej, Va, absolut inte. Fan. Åh, oh, någon precis... Ja, någon blev en cool hästis. Åh! Oh! Inlösta blir en cool 000 häst. Sjuttio kanalpoäng. Det fanns fan sinnessjukt. <laughs> ja, jag samlar fortfarande upp här i 42 000. <laughs> På min häst är det oändligt. <laughs> då får, <laughs> men då får jag ta och experimentera lite grann med det här då. Ja, jo. Det får För du. Jag tycker att jag snod in design och bara fixar till den och så betalar jag sen. Ja, det är lugnt. Tarkenia. Ja, så alltså, där kan man också göra. Ja, det här var lite exempel på hur man kunde få det att se lite grymare Slip alla skyltar. <laughs> Ja, ah, jo den är ju fina. Ja, och problemet med det här är ju att uh, ja, du uh, spränger ju bort den där på en Det är icke bra. Yes. Ja, ja, jag kommer dra iväg så ha det så jävla bra och... Ha uh... ah, det så bra. <laughs> Hej då. din design och sen gör den bättre. Det har jag hört förut. Ja, enda skillnaden är att uh, vad är det? Att Lind faktiskt betalar sen? RIS? På tal om rödljus, jag byggde några riktigt kompakta rödljus och la upp det på Reddit ändå så tror jag inte att det kommer att få tillräckligt med upfalls för att komma med på måndag Som om du är intresserad så kanske du kan kolla in. Dem. Uh, ja, vi får se faktiskt jag... jag är inte så mycket inne i rödljus längre Men, eller uh, nej, alltså nya teknologier kan jag väl säga däremot kommer jag definitivt kolla in dem igen när eh, när skulker sensors -sensor kommer det kommer vara nice tror jag